Varför blev han? I don't know. Vilken jävel. Wanna see something cool? Oh god, do it. Han bara kollar på mig. Jag trodde han ramlade bak mot väggen. Ja, jag typ, också. Så att han knäböj eller något. Oh my god. Det är så dumt shit I've ever seen. Och ser ingenting. Och så är jag fucking död.